Möten handlar om möten helt enkelt. Och då menar jag inte nödvändigtvis möten som man kanske har när man har ett möte med en läkare eller sin chef eller en lärare i skolan, utan när man möter någon, eller det kan också vara att man möter sig själv i en viss situation. Alltså ett möte mellan människor. Men skulle inte ni kunna komma hem och hälsa på med någon gång? Det tycker jag skulle vara jättekul. Det skulle du tycka var kul, va? Du, det handlar alltid bara om dig! Jag vet inte ens vart du bor! Du kunde inte ens berätta att du skulle flytta, inte ens vart! Den här föreställningen är skapad av ensemblen som är med på scenen. Vi började träffas redan i våras för att lära känna varandra. Vi har gjort otroligt många improvisationer, vi har gjort skrivövningar. Vi har berättat för varandra om bra och dåliga möten som vi har haft. Och tillsammans har vi skapat den här föreställningen. Det har varit både kul och jättekänslosamt. För man tar ju upp både bra och dåliga möten i livet. Och då har det blivit några stunder. Ja. Man har varit lite ledsen och nere. Men sen så pratar man även om de här bra mötena i livet. Så det är både smärtsamt och jättekul. Ja, verkligen. Det har varit många tårar och mycket skratt. Thank you.